nyheterna Laxelit och... Oj, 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 Skog, Kristoffer Skog. Mycket bra gjort av Kristoffer Skog. Basel som får en jättebra passning först. Krist är inte beredd på det, men sen surrar han bak den till Skog som elegant lägger in stolpe, stolpe in. Det kändes som Basel hade ett friläge där. Det var konstigt att han inte sköt från början. Det var ju bra. Helt öppet mål, men sen så löser han situationen väldigt bra. Anel kommer upp bra i press. Nu blir det... Anel bryter bollen, Fredrik är med. Och det är 2-0! Det är så bra gjort av Anel. Riktigt bra gjort. Bra pressat av ÖFC som kommer meter för meter. Och sen jättebra av Anel. Vinner bollen, spelar Fredrik upp ett mål. Jag tycker väldigt snabbt uppfattat av Fredrik att fylla på där på en gång när Anel bryter bollen. Han kände vittring för att det här kunde bli bra läge. Till Henrik Rodriguez, till Mikkel Loan som går på skott och det är mål. Och det är just Carl Hägg som är framme och hittar bollen och reducerar till 2-1. Bra variant som Mikkel Loan kom runt och sköt ett skott och mitt framför Dilda står ju Carl Hägg och rakar in returen. Ja, det är viktigt att man inte slappnar av. Nej. Man leder med 2-0. Nu kan Dilda gå. Det där blir farligt. Här är Skohi. Och det är mål! Och det är kvitterat. Med 9:38 kvar av matchen. Inte helt ologiskt med hur matchbilden har sett ut i andra halvlek. Nej, jag tycker att ÖSK förtjänar det. Det är det där som kan hända när målvakten går ut.